Leo Bengtsson, läget med dig? Det är jättebra. Det känns skönt. Vinst idag igen, så det är mycket bra. Hör du vilken jävla pärlor du får till där? 3-1-målet. 3-0-målet. Ja, det var på tiden. Det var skönt att få trycka dit den. Beskriv den lite bättre. Det var ju bort läktaren för oss. Så att jag har ju bara sett den live liksom. Ja, det är Dusan Jajic som vinner bollen på mitt plan och sen passar han till Sevito som lägger till mig så jag får ett en mot en läge. Och det är väl där jag ska vara som bäst liksom. Så jag utmanar honom och sen tar mig förbi och så tänker jag inte så mycket mer bara än att jag ska sitta i målet. Sen blir det väldigt bra. Så råkar det bli bort det krysset i ribba igen. Ja, exakt. Ja, men det är så du ska flytta på. Du är där, snabbheten är ju din det kan man säga din spetsegenskap. Ja, exakt. Det är den jag ska få fram hela tiden. Det är de här situationerna jag vill hamna i liksom. Vad säger du om förra året? Du blev utlånad. Det var jävligt att ta sådär. Hur ser du på ditt förra år? Hur mycket utvecklades du? Vad känner du när du tittar tillbaka på det året? Nej, det var ett tufft år för mig. Men samtidigt så jag ser det bara positivt. Liksom. Jag fick jobba. Den jävla tiden var tufft för mig mentalt. Och det gick inte som man ville. Liksom. Men jag tar positiva från det. Och sen så det gör ju att man verkligen vill jobba ännu hårdare när man är här. Och man inser liksom att hur bra det är att vara i Hammarby. Så sen efter det när jag kom tillbaka så kändes det jättebra. Och jag tycker att jag utvecklades både mentalt och på planen tycker jag förra året. Och hur känns det inför den här säsongen nu? Att som faktiskt börjar om bara lite mer än en vecka egentligen. För min del och så jag tycker för laget känns det jättebra. Vi ser starka ut och vi har fått en bra match här nere nu i Turkiet med två vinster. Och vi har fått jobba på det vi behöver jobba med. Så nu när cupen drar igång där mot Varberg så vi känns redo och jag är också redo. Just mittfältet har vi ju fått flera nyförvärv och enligt vissa så ska ju Katja Niklic vara på väg in också. Stor konkurrens på Hammarbys mittfält. Ja, det är det verkligen. Men det är som sagt, det är Hammarby. Det ska vara konkurrens. Och det får oss att bli bättre också. Man vill alltid visa och man tar alltid extra. Så det är bra. Vad tror du att du behöver, vad du behöver putsa till för att verkligen vara den som har startpositionen hela tiden? Jag tror för min egen del så är det väl att göra mer poäng. Alltså bli mer delaktig i poänggörandet. Så det är väl, annars känner jag att allt annat har jag. Jag känner mig mer mognare nu och defensivt känner jag mig stabil. Och sen, så det är väl bara att jag blir bättre på det som jag är bra på. Men att jag höjer en extra nivå och börjar göra lite poäng och mål och sånt. Har du byggt upp det lite eller? Jag tycker det var ett tag som man såg det under hösten och så att har du blivit lite bitigare eller? Eller är det bara kraftkläder? Nej. Jag har jobbat på nu under december och jag har jobbat hårt på fysen med Jimmy och nu Janne Mian. Så jag har lagt på mig några bra kilo. Såg jag inte fel alltså? Nej. Hur har lägret här nere varit hittills? Det har varit jättebra, jättebra. Hotellet är jättefint, planerna är väl lite mindre bra men det är bra att få träna på sådana planer också. Så kan man hantera dem då kan man väl hantera det mesta liksom. Så, men nej, annars tycker jag att det var jättebra. Det har varit vädret man kan förbättra annars, men annars tycker jag att det var bra. Ja, det är fortfarande klart bättre än i Stockholm om man fattar internet. Exakt, exakt. Vem delar du rum med? Jag delar rum med Sander Svensson. Funkar det? Det funkar jättebra.